Jag tror jag har blivit upphämtad av Alice från Anna. För att David, jag vet inte, alltså han tog sin tid. Och nu är vi här, då är han redan här. Och dricker vin. Tell me, Lovisa Borge och er avställning. Chanel flip-flops. Vad är hederstjänsten anlänt? Per kommer snart, han är inte här. Vad är det? Välkommen. Per har inte kommit än, han kommer strax. Du sa att Per inte vågade. Men han ringde precis. Jag kan säga att om Per kommer, Anton, då blir det beatbox. 20. Han ringde 20 för checks. Ring upp igen. Och så sa han, skicka pin. Kul om Per kommer, då blir det rätt och tajsan. Ta, alltså dryck här själv. Ursäkta, vad får man att dricka här? Ta. Alltså vad dumt. Din present som du alltid har med dig när du går bort, vad har du gjort av den? Ska jag ta emot den eller? Vinet? Ja. Vadå? Ja, du brukar skryta om att du alltid har med dig. Ja, och jag glömde det hemma. Ja, du glömde det hemma. Ja, jag blev så stressad. Jag hade ställt fram då allt. Men gud, det är shots are fired direkt när man kommer hit. Men gud, vilken otrolig liksom. Oj, vem har gjort den där såsen? Det är Buster. Det gjorde en sån här Big Mac-sås. Otrolig var den. Sen om det var Big Mac vet jag inte. Otrolig Big Mac-sås. Vad kul att du inte dricker plastglas. Det är första gången jag kom hit som jag inte behöver dricka plastglas. Vi har inget plastglas. Var hittar du dem? De blir jag efter till barnen. Kan du visa mig det? Nej. Det finns ett plastglas. Det är det alltid vår. Blatten. Ja. Vi har köpt sådana chips som du tycker om. Alltså nu... Då är det inte. Vi kör. Nej men vänta, chipsen är inte riktigt. Eller vänta, på fritten är inte riktigt där. Men vadå, hetsar det in i mig och så är maten inte klar? Vi tycker ju om att umgås med det. Ja, jag med, jag med. Man kan umgås lite innan det är klart. Hur var den? Jag köpte potmicken då i sån här. Får jag smaka? Varför köpte du det, Buster, i Spanien? Det är så jävla dåligt ljus. Ni kunde ju låna åt mina myggor. Ja, men det här blir bättre. Kan vi låna den då? Vi behöver det. När får vi gästa på den? Jag vill ha lite mer sås på den. Okej. Jag kommer sätta på lite mer. Mm! Men vi sparar en kanon. Det smakar som en sån här när man var på fotbollskupp. Facebook. Det är de har stått och smashat satan här. Jag vet, fast vi kan nog smasha lite till. Men vad tror du om så här? Jag kom hit och tänkte att man skulle umgås. Jag har inte varit lojsan på liksom hela veckan. Men då är det content in the making blev det. Ja, jag sa att jag kom hit för att umgås. Jag kom hit för det har ju varit ett tag sedan. It's been a while. Men känner inte du har väl fått röra framifrån? Aha. Oj, för det var jättefint uppifrån. Tiden på att vi umgås för mycket. Det var det jag tänkte, de kommer säga att det är för att... Men nu känner jag att vi umgås för lite. Då kan vi göra något åt det. Nu ska den vara sådär tömd, rakt upp och ner. Jag tömmer det nu, i detta nu. Det känns äkta. Snart kommer det här på en Instagram när det... Det är nog redan på en Instagram när det... Nej, det kanske... Det här är inget droskande. Ja, ah, okej. Okay. Det är perfekt. Vi tar en sista. Det här är mitt värsta någon säger. Det här är perfekt. Vi tar några till. Man bara, ja. Mm. Jag och Lars är exakt likadana. Är du jobbig? Vi blir aldrig klara. Ja, jag och Lovis. Vänta, alltså, vi blir aldrig klara. Lite från där att det men det där sättet är jättevänt, Lojsan. Är det från... Det är blandat. Jag har haft... Så, nu har vi det, tjejer. Oj, det där var finare än att du håller den upp och ner, måste jag säga. Måste jag faktiskt verkligen säga. Håller inte du med mig, Lovis? Jag gillar ju det andra också. Man kan göra en swipe. Va? Det finns ingen vill att säga. Nej, jag har inte alls filmat. Jaha, den är röd. Du ville inte. Nej, men du sa ju när den är röd. Då vill jag bara recap. Tully kom ju då till mig och bara, men kan du fota mig nu? Då kände jag, skulle inte vi umgås? För då var det bara att jag tyckte det var så fint och trevligt när Lojsan fotade. Så jag bad henne ta lite bilder. Är det så fel? Jag tycker att det är så fel om man är på sina andra väninnor om att de fotar. Ja, vi skulle umgås. Men nu ska vi prata gossip. Nu ska vi prata om en grej. Jättegod hamburgare. Absolut, om du vill det så gör vi det. Jättegod hamburgare. Hör du det? Mm. Skål. Nu är det dags för oss att gå hem. Och det var inte en minut som vi redan. Hejdå! Hejdå! Nej, Buster! Nu är vi på stranden. Och jag kan säga så här. Att ta sig hit. Vi måste sätta på suffletten, David. Att ta sig hit. It takes a village att packa ihop. Min klänning är från Twist. Otrolig. Visst är den fin, eller? Oj, allt har ramlat ut. Danse, danse. Alle, alle, alle. Vi går då. Jag tar av din klänning. Mm. Den är sexy. Är den? Mm. Vart? Det var ju det. Det var ju det på Almen. På Almen. På en av varmarna. Are you sure? Yes. Det finns en liten pinne, kan jag få den? Ja. Är den här det pappa?
Här är Fejs hatt, va? Här kan väl du ta ansvar över? Och när vi kom halvväg så kom vi på att vi hade glömt vår vagn på en restaurang. Snygg. Ni kan ju gissa vem vi är på stranden med. Det finns bara en idiot som går i höga. De här är ju höga också. Och vad ni gillar att umgås? Ni gillar varandra? Ja, det är väldigt svårt. Vad kollar han på? Jag kollar på UFC. Vilken icke, det är ingen icke man. Jo, lite. Ställde in lite middag till Fej, men alltså, då kom Todd, Tintin, L och de bara gjorde kaos på hela den här bädden. Fej har knappt ätit något och det har varit kaos den här strandvistelsen. Det har varit mycket häng och fläng den här vloggen. Och det ska ju inte direkt bli mindre häng och fläng. Nu ska jag iväg på lunch med Davai Beauty. Jag valde mellan massa olika kläder men landade i det här. För man vill ju vara en local. Och locals, de har jeans fram till juli. That's me you guys. Ja, nu drar vi. Okej, nu är jag på plats. Och det är så konstigt för i Sverige tycker jag typ. Alltså jag går ju mycket på events själv. Men i Sverige är jag såhär, jag vet inte, jag har inga problem att gå själv. Men nu så här. Jag vet inte vilken som ska på den här lunchen förutom Lojsan. Jag vet inte vem jag är, tänkte jag säga, men det vet jag ju verkligen. Nu fick jag också ett sms om att han och Erik då har bokat flyg imorgon hit. Vad bra att folk bokar på sig på det här hostellet. Men det är också Lojsan förresten som har picked this linne från Nike. Picked by Lojsan Wallin. Och jag tror typ att folk kommer vara lite uppklädda. Oj, jag håller på att mecka med min outfit. Och nu är jag så nöjd att jag tog långbyxor för det blåser så mycket här till havs. Där uppe i bergen i Benavista vi bor, där är det ju vindstilla som en jävla bunker. Men gud, bunker, jag tänkte att det hade gått fel, men det har jag inte. Ska se om jag är först eller? Jag vet att Lojsan är senare, för Lojsan trodde ju att det var ett annat ställe dessutom. Hon tänkte att det var La Flaska Sanning. För hon får ju så kortslutning i sin hjärna så fort det är lite bokstäver, lite längre ord. Nu är vi framme. Och det har varit tufft att hålla den här platsen, Greta. Många vill sitta med den här. Är det verkligen så? Det är sant, det är sant. Jag tror inte det. Jag skojar. Vi har slutat ljuga. Jag vet. Här är faktum att vi slutar ljuga nu. I bilen så ska Bill tungligt vara på en vit lögn. Också att jag sa, säg inte det här till någon. Och så tar du det i vloggen. Ja, men då säger jag såhär, vi skulle ju sluta tungligt ljuga. Ja, så nu, jag bara, du säger inte det. Men du var jätteduktig också på att lägga om det. Oj, du kollar direkt, du går i vägen. Jag känner mig klart så fucking äckligt. Vad vill du ha då? Alltså. Vad vill du ha en dusch? Oj, klockan salt här inne. Det kan man ju bara... Den här bröt helt besatt den här produkten. Jag länsat kontoret på varenda testprodukt i ett år nu. Och den här är en väldigt unik formula som jag kommer berätta om i en timme här, tänker jag. Men det ska jag inte göra. Vi har fått vår nya chef John som sitter här borta. Hej John! Influencer, det är att man aldrig får äta i lugn och ro. Så sitter du och så fort hon lägger ner kameran. Så fort hon lägger ner kameran kommer hon bara, var det där fint? Då ska jag också fota sen. Ja, för mitt andra tips är när du hänger med influencer. Det är att fota där de fotar. Ja, fota där de fotar. Jag är alltid med Moa och alla. Kommer i man, det kommer i man. Vad bra att du blockar kameran för nu vill jag på att glömma. Jag har bytt om och plockar lite, för i det här rummet kommer min bästa kompis, hennes dotter, att bo idag tills... Min frisör kommer inte bli glad, jag får inte ha håret så här tydligen. Men idag tills lördag och sen imorgon kommer även Erik och Hanna, men de kommer bo där nere. Så jag ska bädda där också. Och det var det. Nu är det är fullt hus här nu. Och vi har en kuppare, vi har min bästa kompis, hennes dotter. Och sen kommer kupparens tjej också, i natt säger han, men det är 22.30. Vem fan säger att det är natt? Elsa, vill du ha massage, undrar Erik, kan ska beställa hit en person? Okej, okay, vill du ha något att dricka? Jag ska komma ner nu med en kaffe. Du dricker ju inte kaffe.
Erik, nu är det häng vid poolen. Ja. Ja, vid poolen. I en solsäng. Så kan du få lite färg, du är jävligt blek. Ja, du tror mig, jag var fan blekare i helgen. Alltså. Har du sprayt den? Vad är det? Gud, du kommer hit och låtsas som att du har varit... Men vet du vad, Erik? Ta en kaffe, gå och lägg dig i en solstol i badkläder. Killar, alltså killar. Killar när de är lite sargade. Jag är helt varm. Nej. Du vet hur killar det är. Vill du sova på riktigt kanske då? Då kan du inte sova, jag måste bara... Jag måste ont i min rygg, alltså ont i min rygg. Jag förstår inte ont, det är som att någon satt i kniv i min... Okej, men vill, vet du vad? Jag har fått barn, jag vet hur det känns. Det här är värre än för ett barn, kan jag säga. Vill du ha kaffe? Ja, jag vill ha kaffe. Jag vill också ha kaffe. Killar. Killar. Och här har han lagt sina flygplans... Kan du hälsa? Nej, Hanna kommer klockan 23 ikväll. Aha. Så han vilar lite. Han vilar innan hon kommer, ja.